Jag tycker vi kan tala klarspråk om att inte minst i den svenska debatten, men också i Europa, så har man varit feg inför att kritisera avarterna av islam. Och det är ju det som har gjort att vi idag har svenska muslimer som förtvivlat frågar: vad gör ni med Sverige? Ni är på väg att förstöra Sverige. Jag tycker vi kan tala klarspråk om att inte minst i den svenska debatten, men också i Europa, så har man varit feg inför att kritisera avarterna av islam. Och det är ju det som har gjort att vi idag har svenska muslimer som förtvivlat frågar: vad gör ni med Sverige? Ni är på väg att förstöra Sverige. Vi möter nu förtryck från islam som vi flydde från i våra gamla hemländer. Det tvingas nu våra döttrar möta här när de blir kontrollerade, förtryckta utav en totalitär form av islam som inte hör hemma i Sverige. Där måste vi klara av att sida upp kroka arm med de svenska muslimer som inte vill se den totalitära islam och som vi nu sviker när vi inte vågar se att vi har ett större problem med den här formen av extremism inom islam, och den måste vi nu börja trycka tillbaka, annars kommer Europa och Sverige gå förlorat.